Tatjana Tem. Tatjana berättar om kvinnors ökade köpkraft och hur deras närvaro på bilmarknaden påverkar service och försäljning. Här handlar det om att inkludera kvinnor utan att exkludera män. Och jag kan säga, jag har ju som sagt varit i den här branschen i 40 år, halva tiden jag har varit återförsäljare. Jag har försökt anställa kvinnor, Men vi har ju fortfarande en väldigt sned fördelning om vi ser till framförallt säljande personal. Så det ska bli spännande att höra vad du har att berätta, Tatjana. Så, hej allihop! Hej, har ni somnat än? Nej, fast det är efter lunch och allt. Tatjana Potovic-Tem heter jag. Och det beror på att min far var rysk. Det kommer alltid fråga på det. Jag pratar ingen ryska, för han kom till Sverige 32. Så har vi rivit av det. Jag är vd på ett företag som heter Ampersand. Ampersand ägs och drivs av 4 kvinnor. Och vi jobbar med att utveckla nya affärer med utgångspunkt från nya kundgrupper. Inte att utveckla affären utifrån de produkter man redan har eller från det som redan finns. Utan vi tittar på var någonstans i samhället växer köpkraften. Sina gamla kunder har man ju rätt bra koll på. Annars skulle man ha gått i konkurs för länge sedan. Men var någonstans kommer de nya kunderna från? Var växer köpkraften i just din bransch? Och hur ska man bära sig åt för att få någon ordning på det då? Vi har ett förflutet ihop alla 4. Vi träffades när vi var anställda på Volvo Personvagnar. Och vi satt i ledningsgruppen för den konceptbil som brukar kallas för tjejbilen. Som egentligen heter YCC. Är det någon som kommer ihåg den? Ja. Ja. Det är 10 år sedan. Den står på museet. Ja, den står på en musealbil. Mm. Den ser, ja, det gör den. Fönsterplats i baren har den. Så. Och frågan var då, när vi gjorde den här bilen, varför gjorde vi det? Var det av någon sorts rättvisekrav då? Att man tyckte att liksom nu är det tjejernas tur. Nej, vi gjorde den där av rent kommersiella skäl. För att det visade sig att då, för 10 år sedan, så var 57% av Volvos kunder i USA, som var den enskilt största marknaden, var kvinnor. Och i EU så låg det mellan 8-20%, snittade ungefär på 14%. Men man såg att i premiumsegmentet, i finbilsegmentet, så ökade antalet kvinnliga bilköpare. Både i EU och i resten av världen, överallt. Så kvinnor var alltså en stor, viktig och växande målgrupp som ingen lyssnade på. Varför inte det? Att lyssna på kunden brukar ju betyda bra business. Jag tänkte, men då är det väl dags att någon gör det då. Så gjorde vi det. Men vi hade en tes, och för oss var det jätteviktigt. Den lät så här, den var lite kaxig. Om du möter kvinnors förväntningar så överträffar du mäns. Det är lite kaxigt. Man sticker ut hakan. Om du möter kvinnors förväntningar så överträffar du mäns. Sen kollade vi på väldigt många undersökningar som fanns och såg att det här var inte bara lät bra. Det var faktiskt sant också. Vilket gjorde det då till en ännu bättre tes att jobba efter. För om man tittar på bilmarknaden ur ett genusperspektiv så såg vi i de undersökningarna att skillnaden mellan vad män och kvinnor vill ha i en bil i budgetsegmentet är ganska stor. I mellanklasssegmentet så finns det fortfarande skillnad, men den är lite mindre. Men om man kommer upp i premiumsegmentet så ser man att kvinnor som köper bil här, de lägger ruskigt mycket pengar på sina bilar. Och de vill ha precis allt det mannen vill ha när vi pratar prestanda, när man pratar kvalitet, stil, status, hela det paketet. Men sen har hon en längre önskelista. Hon vill ha mer. Och då vore det väl som 17 att om man då lyckas, hon är alltså den mest krävande av alla kunder man har. Och om man lyckas pricka den mest krävande av alla sina kunder så vore det väl tusan om man inte kunde få med sig även de som har då lite mindre krävande, i det här fallet då männen i premiumsegmentet. Så. Det tänkte vi. Men så funderar man, vad hade hon på den här önskelistan då? Vad var det hon ville ha? Ja, det handlade ju inte om att man skulle göra en liten gullig och rosa bil. Utan det handlade om ganska praktiska saker. Och mycket som även män uppskattar. Men det här handlade om att det skulle vara en bil som är lätt att parkera. Det kan vi prata länge om. Nu är det inte så kontroversiellt som det var för 10 år sedan. Man sa att man kan inte parkera. Det visste vi redan innan. Så vi gjorde en undersökning där vi kollade. Och vi frågade ett antal kvinnor och män. Dels om deras känslor för fickparkering och dels om deras parkeringsvanor. Och där vi såg, precis som vi hörde alls förut, att kvinnor gör mera ärenden än män. Kör inte bara till och från jobbet. Parkerar dubbelt så ofta i snitt
som den typiska mannen ofta är i nya och främmande miljöer. Medan den typiska mannen, om man generaliserar, åker från sin kända parkeringsplats hemma till sin kända parkeringsplats på jobbet och tillbaka igen. Parkerar på två ställen, kan bägge utan till. Medan hon då kör massa ärenden. Så vi tror att det är därför parkering har varit en större fråga för kvinnor än vad det har varit för män. Och sen sa vi, hur jag gillar att fick parkera då? Och hälften av tjejerna sa, nej, jag har inga problem med det. Och andra halvan sa, tycker inte om det, men jag kan om jag måste. Och 90-någonting procent av männen sa, nej, jag har inga problem. Okej, säga en sak, göra en sak, här är nyckel, varsågod och fick parkera den här bil, du blir filmad. Och då visade sig, när vi tittade på detta, att 50% av kvinnorna hade inga problem, de fick parkera det. 50% fick jobba ganska länge, de såg att det sig fram och de var väldigt försiktiga, det tog lite tid, men de kom på plats till slut. Och 50% av männen hade inte heller några som helst problem, de fick parkera det. De andra 50% fick också jobba slag innan de kom in. De var inte fullt lika försiktiga som kvinnorna. Och vi har denna underbara man från Spanien som säger, I have no problem, I park by the ears. Så. Han hade inga problem, hans grannar var möjligen något irriterade. Vi tyckte också att lackade stötfångare är ungefär lika fånigt som klistermärken på äpplen. Vad ska man med dem till om man har en sån granne? Fångar inga stötar med dem. Så, god sikt naturligtvis, lätt att manövrera. Oavsett alltså hur lång eller kort du är. En bil som är möjlig att komma i och ur utan, oavsett vad du har på dig. De som har försökt krälla sig ur en låg sportbil med kort kjol och äran i behåll vet precis vad jag pratar om. Det är inte helt lätt alla gånger. Tyst motorljud. Ja, vi gjorde en konceptbil, den visades inomhus på mässor. Vi hade inte råd att lägga in någon motor i den. Det var väldigt tyst kan jag säga. Så det klarar vi, det visste ju sen. Och smarta interiöra lösningar översatte vi med förvaring och lite mer förvaring. Varumärket är viktigare för kvinnor än för män, visar många undersökningar. Man går naturligtvis till en återförsäljare som behandlar kvinnor väl, som inte klappar en på huvudet och säger, och vad ska du ha för färg då, lilla hjärtat? För sådana finns överallt fortfarande. Jag hörde talas om en senast igår. Och det här är någonting som är lite intressant. För att vad vi hörde där var att kvinnor föredrar att inte förhandla om priset. Och det gällde alla segmenten, budget och mellanklass och finbilsegmentet. För man alltid känner att man blir lurad någonstans. Det var något som inte... Så prutat och klart. Vad vi gjorde någonting åt då, det var ju det som finns i bilbubblan. Och då blev det en bil som varken var liten eller gullig eller rosa. Så är det. Sen insåg vi tog den här bilen, vi visade den på bilsalongen i Genève 2004. Och det blev en showstopper. Det blev otroligt uppmärksammad. Och folk var oftast väldigt förvånade. Men oj, den är ju snygg. Ja, vad hade du väntat dig då? Det sa vi inte. Så tack så mycket, vad trevligt. Det tycker vi också. Och den är praktisk. För varför ska en snygg bil vara opraktisk och varför ska en praktisk bil vara ful? Kan man inte liksom få båda världarna? Sen tog vi den två varv runt jorden. Vi möttes av väldigt mycket press överallt. Vi fick samma reaktioner överallt. Men varför har ingen gjort det här förut? Jo, varför är det liksom ingen som har utgått ifrån vad kunden vill ha? Och löst de problemen och tagit det till marknaden. Det här vill vi fortsätta att jobba med. Så då bildade vi Ampersand 2008. Och har en tes här också. Eftersom vi gillar teser. Och den låter så här. Alla kunder är inte vita medelålders män. Detta kommer som en komplett överraskning för somliga. Jag lovar. Men det är sant. Och framförallt så är de nya kunderna i många branscher inte vita medelålders män. Även om de gamla kunderna och de man har bra koll på har haft det. Och eftersom vi idag pratar kvinnor så är det så att kvinnor fattar 80% av alla konsumentbeslut i västvärlden. 80%. Tom Peters, den här innovationsguren som skrev bland annat The Circle of Innovation och är en sån ganska välciterad man. Han säger att det är nu faktiskt så att det är män som är en nischmarknad. Kvinnor är inte en nischmarknad. Kvinnor är the market. Lite intressant. Och då funderar man, men hur kan det vara så här då när vi ser på statistiken att det är män som äger bilarna? Men det kan ju då ha försäkringsskäl. Det kan också vara så att när man köper en produkt så är att man ska köpa en bil eller en båt eller ett hus eller vad det nu kan vara för någonting som är en kapitalvara. Att man ska köpa är ett gemensamt beslut. Men vilken modell det blir, det bestämmer hon.
Och det kan ju vara ganska bra att veta. Vad vill då hon ha? När vi gjorde det sen så hade vi faktiskt ingen som helst aning om vad vi gjorde. Vi bara gjorde. Och så blev det bra. Och så tänkte vi efteråt, kan man liksom göra någon sorts efterkonstruktion på det här och kolla om det är någonting som man kan repetera och överföra på andra branscher. Så vi gjorde, vi formulerade vår metod efteråt. Och det har visat sig att den har gått att använda ganska bra överallt. Vi kallar den för LASS-metoden. Den står för Look, Ask, Solve and Sell. Så look for the buying power. Alltså var någonstans i just din bransch växer det? Var kommer de nya kunderna från? Hur ser de ut? Det beror ju på var du är och hur de gamla kunderna såg ut. Sen frågar de inte vad de vill ha i framtiden, för då har de förmodligen ingen aning om. Frågar de vad de retar sig på idag? Då får man ju fram riktiga problem som faktiskt finns. Lös sen de här riktiga problemen istället för att lösa problem som inte finns eller som ingen har. Och sen ta det till marknaden. Och sälj det. Det låter väl som produktutveckling 101 eller affärsutveckling 101. Låter jättelätt, är ganska knepigt, men det går. Men tror man då på det här så kan det ju innebära en av fyra olika saker för den bransch man jobbar i eller den affär man jobbar i. Man kanske behöver göra en ny och modifierad produkt. Alltså man måste ändra på själva produkten som vi gjorde med bilen. Eller också har man en väldigt bra produkt, man kan inte ändra på den. Men man kanske ska ha ett nytt budskap istället. Man kanske ska formulera sig annorlunda. Om man nu brukar kommunicera väldigt mycket med fakta kanske man ska kommunicera mer med kontext, sammanhang eller ändra på sitt budskap på något vis efter vad kunden vill ha då. Eller också kanske man ska ha en ny kommunikationskanal. Eller också har man allt det här rätt och så kommer kunderna, flockas kunderna hos återförsäljaren och sen blir man mästrad eller ja, på något annat sätt. Så kan man ju förlora affären i det ledet också. Så alla de här fyra måste vara på plats för att det ska funka. Och så det är så kul att berätta. Det är kul med bra exempel och kul med dåliga exempel. Jag tänkte att jag skulle dra ett bra exempel som kommer ifrån Storbritannien. Handlar om en bryggerikedja som ägde ett antal pubbar. Och ni vet alla hur en engelsk pub ser ut. Nu är det här inte från en av deras, men ni vet. Det är mörkt trä och det är polerad mässing. Och det är öl på fat. Och det är små frottéhanddukar på disken. Och det var sport på tv. Och det var väldigt mycket män. Och så det här bryggeriet kom ju till insikt om att, men vänta nu, i Storbritannien är det faktiskt så att även kvinnorna tar sig en drink på väg hemifrån jobbet. Men då kommer det inte in på våra pubbar. Men vi vill ju ha de kulorna också. Hur ska vi bära oss åt nu? Och så kom någon på en revolutionerande idé. Ah, vi frågar dem. Oh, så gjorde de det. Och så sa kvinnan att nej, vi gillar inte det här. Det är för mörkt, det är för murrigt. Vi vill inte bara dricka öl. Vi tycker att det är alldeles för mycket sport på tv och det är för mycket gubbs. Fel. Så löste de här problemen och öppnade sin första All Bar One som ser ut så här. De hade enorma skyltfönster från golv till tak så att det är stort ljusinsläpp. Det är väldigt mycket ljusa möbler. Som ni ser kan man dricka betydligt mycket andra saker än öl. Även om man kan dricka öl också. De små frottéhanddukarna på disken blev utbytta mot liljer. Det finns inga tv överhuvudtaget så där blev man av med problemet sport på tv. Och det här blev en omedelbar succé hos kvinnorna som arbetade i närheten. Och vad tror ni händer när man har en bar full med kvinnor? Magnet. Eller hur? Det tog ungefär 3 dagar och sen var det lika mycket män som kvinnor där. Idag finns det 65 All Bar One i världen. Det finns 63 i Storbritannien, en i Schweiz och en i Tyskland. Och de gamla pubbarna finns kvar. Det är inte antingen eller, det är både och. Det är att lägga till ett nytt perspektiv utan att ta bort det gamla. Att inkludera nya kunder. När det gäller att ändra budskap finns det ett exempel från USA som jag tycker är lite roligt. Som handlar om en verkstadskedja som heter Midas. Som insåg att de behövde vända sig till en ny kundgrupp. Insåg att det var väldigt mycket kvinnor som körde bil och lämnade sina bilar på service. Och de funderade mycket på det här med fakta kontra kontext. Och generellt sett så föredrar kvinnor att få kommunikation i ett sammanhang. Och män föredrar att få fakta. Sen, det är om man generaliserar och det måste man göra ibland. Så de provade så här, okej, varför ska man serva sin bil överhuvudtaget? Alltså, varför ska man göra det? Jo, men det är för att bilen ska bli säkrare. Och då blir den ju säkrare för din familj. Så de körde annonskampanjen så, give your family the gift of safety. Okej. Ja.
kanske ska åka, det låter ju trevligt, kanske dit jag ska åka. Eller it's like a spa treatment for your car. Bilen får åka på spa så kanske du blir glad att starta på morgonen. Men vem vet, vem hoppas. Så det är ett sätt att ändra budskapet. De ändrade ju inte sin produkt ett enda dugg. De servade ju bilar precis samma sätt som de alltid hade gjort. Men de ändrade sitt budskap istället. Man kan göra fel också. Det är också lite roligt med folk med fel exempel. Men jag tänker på Dell, datortillverkaren, gjorde för ett slag sedan ett antal bärbara datorer som i färg. För varför ska de alltid vara vita eller silver eller svarta? Kan vi inte få lite färg här i världen? Och de gjorde en som var rosa, en som var grön och en som var blå. Och det var väl jättebra. Men tillsammans med detta så hade de en sida på internet som hette Della.com. Och den vände sig till kvinnor och handlade om datorer. Och där var tonen, ni förstår. Datorer, förstår ni flickor, det är väldigt fiffiga saker. Man kan räkna kalorier och man kan samla recept och sånt där som ni vill intresserade av. Sådär. Det blev inget bra. Det började koka av indignation i bloggosfären i princip samma dag de lanserade den. Och 3 veckor efter lanseringen så var sidan Della.com fullkomligt utraderad från jordens yta. Idag går det knappt ens att googla på den. Mm. Så. Fel. Så. Och vad jag tror att de gjorde för fel är... Jag brukar rita den här, men att om man tittar på sina gamla kunder... Och det här funkar även på andra saker än på genus, men eftersom vi pratar i genus då så kör vi det. De gamla kunderna, säger vi, är blå. De har man rätt bra koll på. Om man fyllt i den här med kundernas krav och så vet man ungefär vad kunden vill ha. Om man då tar den här nya kundgruppen, i det här fallet kvinnor, som man vill fokusera på, så lyfter man ut bara vad de vill ha. Och så tittar man på det. Och sen lägger man på den nya bilden man får ovanpå den gamla, så ser man att, och den i det här fallet då är rosa eftersom det är pedagogiskt bra. Så ser man att överlappet är gigantiskt, det är jättestort. Så himla olika är vi ju faktiskt inte. Sen finns det en liten skärva längst ut med saker som enbart kvinnor vill ha, som män inte är så himla intresserade av. Och så finns det en skärva längst ut här som är blå, där det finns grejer som grabbar är intresserade av som kanske inte tilltalar så många kvinnor. Och vad jag tror de flesta som gör fel i det här, de lägger sig med saker som bara tilltalar den här lilla rosa skärvan. Och då får man sådana Della.com-sidor eller läppstiftskyl i bilen eller någonting annat sånt där. Och vad som händer då är att de flesta kvinnor blir bara förbannade, för så enkelt är det ju inte. Men om man plockar in hela, då får man ju ett mycket bättre raster för alla kunder. Man får ett mycket finmaskigare nät då, när man har tittat på gamla kunder och nya kunder. Så fångar man upp många flera. Och då får man ju en produkt, och gör man ju en produkt som inkluderar istället för att exkludera. Tatjana, ett instick där. Ja. I branschen har vi prövat att göra pensionärsversioner förra om året. Det gick ju också helt åt skogen. Ingen vill identifiera sig att det här är för gamla personer. Jag tror att det kan göras på olika sätt. Ja, men vi har gjort det fel de gångerna när vi har försökt. Ja, det är ett tydligt exempel på vad du säger. För jag tänker en sak, som om man går upp till en helt annan bransch då, så Eva Attling har gjort ett smycke som är... Ett hängsmycke man hänger om halsen, finns i vit guld och silver, kostar många pengar. Hon blir nog inte fattig på det. En glasbit i, så lite snyggt fasad. Men den är inte bara snygg, den har också 4 dioptrier. Vilket gör att när jag står på ICA och ska läsa en innehållsförteckning som är skriven på 5 på 6 eller något sånt där, alltså man inte ser någonting överhuvudtaget, då har jag en liten monokel om halsen. Så. Och sen kan jag läsa den där utan problem. Alltså min egen lilla privata grej. Det är ju någonting som faktiskt är gjort väldigt snyggt för någon som har börjat bli lite ålderssynt. Men utan att säga att det här är liksom en pensionärsprodukt eller ett hjälpmedel eller någonting för folk som är handikappade. Så att, nu vet inte jag vad ni... Men alltså man kan nog göra det på ett sätt som man kan tjäna pengar även där. Jag tittar lite grann på bilar. Nu hittade en undersökning alldeles nyligen. Kvinnor påverkar 80% av bilköpen. Det är old hat, det vet alla. I England eller Storbritannien då, under lågkonjunkturen, så visade det sig att nybilsköpen för män minskade med 17%, men nybilsköpen hos kvinnor minskade med 6%.
Det vill säga att det är en ganska stabil kundgrupp. Det är ju trevligt. Och fler kvinnor än män tar körkort i USA sedan 2012. I Kanada räknar de att det ska vända i år. Och i Storbritannien 2016. Och jag säger ingenting alls om körkortssiffrorna här. För det har vi fått mycket bättre information om idag än vad jag fick där. Lite trender i världen. Nissan har insett detta i Japan av alla länder. Som där ju fortfarande är ganska stora skillnader. De har startat 378 stycken återförsäljare med någonting som heter Ladies First. Och nu är det så här att det som funkar i Japan funkar inte alltid i Europa, tror jag. De här ska vara mer livsstilsorienterade, så att de har gjort skötrum och de har lekhörna. Och det är kanske inte så revolutionerande för oss. Och inte heller så himla feminint. För att barn har man väl vare sig man är man eller kvinna för det första. Och för det andra så är det ju inte så att alla kvinnor alltid har ett spädbarn under armen från det man fyller 20 till man fyller 70 eller någonting sånt. Det är ganska kort tid av ens liv som man konkar runt på småbarn. Så. I alla fall. Det har de gjort och det är väl ett bra steg på vägen. De har högre andel kvinnor som säljare och strävar då mot att anställa flera kvinnor. Och de har fokus på rådgivande försäljning. När det gäller trend för personalisering så finns det ju ganska mycket som händer. Som ni säkert vet om alltihopa redan nu. Men mycket handlar om att man kan välja mera. Man kan plocka ihop sin egen bil. Man kan göra den mer personlig än tidigare. Inte så mycket hotellounge och mera vardagsrum. Så. BMW jobbar med uthyrning till unga yrkesarbetande kvinnor. Speciellt Fiat utökar sina personaliseringsmöjligheter. Och sen Bentley gör tjejkvällar. Det känns också så här, ja okej. Okay. Det har vi väl gjort länge kanske här. Detta är i England. Jag tänkte avsluta med att titta lite grann på mönster. Vad som handlar det här med att skillnaden mellan att köpa och att shoppa, som vi har pratat om tidigare idag också. Det här är en klassisk bild, har ni sett den förut? Ja. Ja, det handlar om att uppgiften är att gå till Gap och köpa ett par byxor. Mm. Och då är mannen lite grann, det här är också generaliserande och lätt raljerande, men liksom cover me, I'm going in, och så går man in och så utför man sin mission och så köper man sina brallor och så går man ut igen. Och då kostar det tar 6 minuter och kostar $33. Medan kvinnan istället går runt och tittar överallt. Hon kommer överhuvudtaget aldrig in till Gap i den här bilden. Men det tar 3 timmar och 26 minuter och kostar ungefär $876. Jag hävdar då å andra sidan att män shoppar och kvinnor handlar i andra industrier och möjligen så i eran värld. Där man kan tänka sig att gå ut och sparka på däck och gå och titta på olika bilåterförsäljare väldigt många lördagar. Medan hon tycker att nej, okej, okay, cover me, I'm going in. Nu går in, jag ska ha den och så ska ut igen. För det finns andra saker att göra här i livet. Så att det här kanske är beroende på intresse mer än på genus. Man vill gärna interagera på nätet innan. Det hävdas att fler kvinnor än män läser på nätet innan de går och handlar. Framtids, hur blir det sen? Ja, många säger att kvinnor blir lönsammare kunder än män. Harley Davidson i USA har redan upptäckt detta. De har jobbat mot kvinnor länge utan att feminisera sitt varumärke och inser att den enskilda kvinnan är en lönsammare kund än den enskilda mannen, för hon köper mycket mer tillbehör för att det finns tillbehör som hon vill ha. Kan det bero på att kvinnor inte köper så mycket tillbehör i bilvärlden för att det inte finns saker som man vill ha? Kan man också fundera på. Hur ser tillbehören ut? Man tror att alla stora tillverkare kommer att ha kvinnor som fokus. Man tror att lyxbilarna kommer att gå först. Och man tror också att det kommer att bli mera kvinnor bland säljare än vad det är idag. Återstår att se om de spådomarna kommer att slå in.
Jag har dragit över min tid, så jag ska bara sluta med att säga att är det någon som är intresserad av det här och tycker att det är roligt, så är det i februari en konferens om kvinnors köpkraft i München. Det är den andra europeiska. För att de flesta som pratar om genus i Sverige idag, de pratar bara om organisation. Va? Hur många kvinnor det är i styrelsen eller ledningen eller i säljstyrkan eller vad det är för någonting. Om man istället tittar på en bild som har försvunnit. Om man istället tittar på lönsamheten, så får man ju liksom en annan diskussion. För det är ändå lönsamhet de flesta företag mäts på. Så det kommer att komma många talare från olika länder. Ämnet kommer att belysas ur ett produktutvecklingsperspektiv, ur ett marknadsföringsperspektiv, ur ett sälj- och serviceperspektiv och ur ett forskningsperspektiv. Så är det med den saken. Nu har jag gått 4 minuter över tiden. Ber om ursäkt för detta. Tusen tack för att ni lyssnade. En reflektion på din presentation här. Du sa att kvinnor vill inte ha med säljare att göra och förhandla med rabatter och hassle och dassle. Och Lars Nord och jag, vi var med i koncernledningen på Volkswagen och vi åkte regelbundet under mitten på 90-talet över till Amerika för att se för när internet började. Och då kunde man säga att, eller man kunde se att det var lejonparten som köpte på internet, för den begagnade bilen kunde värderas med någonting som heter Kelly's Blue Book. Och så gjorde man upp affären på pappret, satt hemma vid sin dator och så levererades bilen. Den trenden, den fortsatte aldrig. Vi var rädda att den skulle komma till Sverige och återförsäljarna skulle bli arbetslösa. Men hur ser du på det här med, som Jonas nämnde, köpa på nätet, köpa i bilhallen, träffa säljare, värdera, förhandla pris? Är det speciellt för kvinnor? Jag tror att alla håller inte med, men många säger nog det är det ändå att åtminstone slippa att liksom ha klara papper innan och kunna räkna ut vad saker och ting kommer att kosta och inte känna att liksom, oj, nu blev det underligt här, eller nu gick det för fort, eller nu är jag inte riktigt. Men vågar du tro att i framtiden kommer fler kvinnor köpa bil på nätet kontra gå in i bilhallen? Ja, om möjligheten funnits, så tror jag det. Okej. Bra. Då växlar vi spår. Då har vi Toyota och vi har Audi som... Ja. Mikrofonen får du ha i så fall. Snabb nyfiken fråga. Vad hände med kvinnobilarna? Är den fortfarande till salu? Eftersom det blev en sån succé. Det finns 23 lösningar i produktion idag. Så för varje ny Volvo-modell så kommer det någonting nytt ifrån den. Så vi tycker det är för lite för långsamt. Men det händer och det går fortfarande. Men vi har fortfarande ingenstans att göra av handväskan.